Hörru. Fucking älskar dig. Älskar dig så fan jävla mycket. Nu, imorgon, alltid. Han som har satt mig och barnen i allt det här skiten. Numera faktiskt har en heltidslön. Och menar på att du är i skulder. Och du jävlas med mig. Ha den inställningen och då är det faktiskt på riktigt 100% på grund av honom som vi lever här. Varenda skuld har han orsakat. Så det finns dokumenterat när han sitter och erkänner vad han har gjort. Har ljugit om att han har skickat in skilsmässohandlingar till. Så där och då på min 50-årsdag får jag vetskap om att nej, du får inga bidrag. Alltså 20 000 uteblir den månaden. Förstår du? Det är ganska stressigt. Jag fick ju driva det väldigt hårt gentemot Försäkringskassan att ens få ut underhåll eftersom han vägrade flytta sin folkbokföringsadress. Man lever på existensminimum och redan har en avbetalningsplan på förra som han vägrade att vara med på. Det är en jäkla kamp för mig att liksom ro det här i land ekonomiskt då, eftersom han kör med eftervåld på mig. Jag ser alltid till att barnen får det de ska. Men vissa månader överjävligt tuffa och jag får vända mig till Given People och så vidare. Det var en månad som det fanns verkligen ingen mat. Abbe fick gå med totalt trasiga skor tills jag liksom via Given People fick tag i ett par. Ja, det är tragiskt att du sitter fast i mitt missbruk. Jag har släppt det förflutna och lever i nuet. Ja, det är just det, va? 2018 där var då. Jag hade kämpat så länge och det var så nära nu att det skulle bli bra. Äntligen skulle vi få dela det. Äntligen. Det var så slut då. Och sen efter det har det gått 3 år och det har varit en kamp till barnen, till ekonomi. Du vet. Så man är slut och det är tufft. Det är det. Men du har kämpat jättebra hittills. Det har jag gjort och jag tänker att jag ska försöka låta bli och snubbla på mållinjen. Vad jag har fått förstå ska man skriva på någonting när man lämnar av någonting uppifrån åklagarmyndigheten. Och det har ju inte gjort. Det här är inte ens påbörjats. Nej, liksom. Men jag förstår din frustration. Jag har aldrig varit med om att det har försvunnit. Den här kampen att hela tiden få hävda sin rätt. Den börjar faktiskt bli otroligt jobbig. Man kan sitta och tro att det saker och ting ska vara på ett visst sätt. Men i verkligheten där jag bor så ser det inte ut så. Även socialtjänsten tror ju så himla mycket. Jag brukar låta dem babbla på, liksom. Under din sjukskrivning, är det någonting som har förändrats i ditt mående senaste tiden? Ja, det har det faktiskt. Min hjärna börjar lägga av igen. Så jag mår sämre, alltså. Det är lite mycket, vet. Sen har min yngsta son kraschat också för ungefär 3 veckor sedan. Börjar yttra självmordstankar, liksom. Behöver vara med honom i skolan. Så. Sen vet jag inte, men det är lite grann december. Och så här år så brukar jag ha... Alltså man måste ju jaga de där välgörenheterna. Det är ju så, men jag har inte riktigt... Det finns inte mycket kraft. Alltså. Det tar aldrig slut. Så det har varit så tufft faktiskt. Har han kontakt med sin pappa nu? Absolut inte. Nej. Det är det. Det har han inte. Eller han har ingen pappa, men biologisk barn. Pappa är en titel man får förtjäna. Nej, man kanske skulle ha gått av sitt rum från början om man hade följt det som man ska göra. Ja, men vi har inte ansvar för det. Vi har inte ansvar. Det är rätt otrevligt, faktiskt. Så på någon sorts bekräftelse på det, som att det är inte dig det är fel på. Utan du har varit med om saker som gör att du har... Och det har inte jag fått därifrån. Utan det är mer att man inte har haft någon sjukdomsinsikt och att det är fel på mig. Kvällen kommer att ha så ont så jag tycker stänga munnen till snett. Att det är så spänningar så sen jag vet inte. Men det är för att du går och biter ihop. Det är det du får lära om faktiskt. Om jag inte får hjälp så är det jättesvårt att bara lära sig att slappna av. Jag vill inte ha mer ont. Nej. Det var någon som hade rekommenderat paraflex. Men det är... Jag vet inte vad det är. Paraflexer. Det är tabletter som är också lite mer muskelavslappnande. Men... Jag vill inte ha en massa mer tabletter i min kropp. Jag vill vara bra utan tabletter. Ja. Man börjar bli för påbörjad egentligen. Was I stupid to love?
over you? Was I reckless to help? Was it obvious to everybody? Jag har inte tid att prata, okej? Okay? Och vi hörs. Ja, tack så mycket. Du, tack. Det där är verkligen bra. Och jag förstår att du sitter verkligen med det. Tack, men där kan vi tyvärr inte göra. Jag kan inte ens se någon möjlig väg som sagt att det ska gå. Jag går inte att vara så här med. Jag skulle sen vilja vara som andra människor. Kunna få det här. Kanske någon gång går ut. Ett ärligt svar, kärlek. Hur kändes det? Hur känns det nu? Tvärbra. Jag har en hel del att förmedla så småningom, kan jag säga.